Tjena YouTube och varmt välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Nu kommer en video jag vet att många av er har väntat på och det är en 800 mils review på den här CF-motorn. Ja, då ska vi se om det funkar bättre den här gången. Det är andra gången jag spelar in den här videon nu. Jag gjorde detta först med min GoPro, dum som jag är. Och efter videon var färdig så såg jag att 95% av materialet var inte med. Så vi provar med den riktiga kameran här nu. Innan vi rullar vidare så ska jag bara säga att det är inget samarbete med CF Motor. Jag har köpt den här hojen själv och så vidare och bla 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 bla. Det är alltid någon som tittar upp när jag ska testa någonting på YouTube nämligen, så jag måste alltid säga det. Jag har gjort en liten fusklapp med positiva och negativa saker angående hojen. Och nu har jag kört den här 800 mil, varav 700 mil är genom 20 olika länder. Och jag har kört allt ifrån små stigar till bergsbestigningar till autobahn. Så jag har stor erfarenhet av den här hojen nu. Och på tal om erfarenhet vill jag bara säga att jag har inte provkört Hondas nya NX500. Jag har inte provkört KTM Adventure 390. Jag har inte kört en Yamaha Tenere. Jag har inte kört en Africa Twin. Utan jag har väldigt begränsad erfarenhet av den här typen av hoj. Förutom den här hojen så kör jag en 1000 kubiks Suzuki sportmotorcykel, en naken sporthoj. Och det är svårt att jämföra när man inte har så mycket erfarenhet. Men jag kan i alla fall berätta mina egna upplevelser om hojen. Ja, vi hoppar direkt in på det negativa. Jag kommer ju bara stå och babbla en massa, så min fru får redigera in lite coola svep här nu under resan jag har varit ute och åkt på. Vi kör direkt på det negativa och så har vi ju bara det positiva kvar sen. Negativt är med den här hojen, det är att den går fruktansvärt dåligt när den är kall. Och nu menar jag inte kall som att du går ut på morgonen och startar hojen och kör iväg, utan nu menar jag kall som att du har kommit och kört den 25 mil. Du stannar på en bensinstation, du tankar, du köper något att äta och dricka, hojen står 20 minuter och så ska du rulla vidare, kanske ut på en motorväg. Och bara den har stått den lilla stunden så går den väldigt oroligt. När du ska gasa på så får du ingen respons. Det känns som att någon sitter och vrider av och på tändningen när du liksom cruisar ut på motorvägen. I början när detta uppdagade sig så kände jag att jag måste lämna tillbaka hojen. Så här kan jag inte ha det. Men efter bara du har kört 5 minuter liksom, så är problemet borta. Och det har garanterat med mappningen att göra. Mappningen på den här hojen måste jag ändå säga är under all jädra kritik. Och när vi ändå pratar om mappning så vill jag bara nämna att jag är med i nog nästan alla Facebookgrupper med den här hojen. Och det är 10 000, 15 000, 30 000 medlemmar i de här grupperna. Och det är inte bara jag som har det här problemet. Det är 1000 och åter tusentals personer som har problem med att den går dåligt när den är kall. Och nu har det kommit en uppdatering till den här, men inte för oss i EU. Resten av världen tror jag, förutom EU, som har, alla som inte har den här Euro 5 har fått en ny uppdatering där problemet i stort sett har blivit helt löst, i alla fall blivit extremt mycket bättre. Men för oss i Europa så finns det ingen uppdatering ännu, men det kommer kanske. Så den här negativa med att den går dåligt när den är kall kanske man kan räkna bort helt i framtiden, och då är det ju inget negativt längre faktiskt. Då är det ju problemet löst. Vi hoppar vidare till nästa negativa grej då, och det är elfel. Jag har haft diverse elfel på den här hojen genom de här 800 milen jag har kört. Och om vad elfelet beror på, det vet jag inte. Den har inte varit inne på verkstad ännu. Men jag vet inte om det kanske kan bero på fukt eller
värme eller vad som helst. Ett av elfelen har varit att när jag stoppar i en apparat i laddningen här, en mobil, en powerbank eller min GPS, så hoppar tändningen igång, bensinpumpen primar och det är på riktigt bara att rulla igång hojen och köra iväg. Så det har gått att stjäla den här med en USB-kabel och en mobil. Och likadant om du kommer och kör och du har mobilen i laddaren eller vad som helst, så kan du inte stänga av den med nyckeln. Du kan plocka ur nyckeln och hojen står och går för egen maskin. Och så ska det ju inte vara. Och så har motorcykeln hängt sig med tändningen påslagen. Så jag kan inte stänga av. Ja, ni ser, nyckeln är ju... Så spännande var det. Och jag vet inte hur fan jag ska lösa det här nu, men jag håller uppdaterade. Och värt att nämna är att jag har plockat ur batteriet, nollställt ECU-undan och fått stå strömlös liksom någon timme och koppla på det. Det åtgärdade problemet till en viss del. Jag kunde fortfarande tjuvkoppla hojen med en USB-kabel, men bara med min GPS. Det slutade med mobilen och det har blivit lite bättre, men problemet kvarstår i alla fall. Nästa negativa grej med hojen tycker jag är bränsleförbrukningen. Jag tycker den är på tok för törstig för vad en 450 kubiks motor bör vara. Sen går ju detta argumentera fram och tillbaka att en liten motor får jobba mer än en stor motor och så vidare. Men nu har jag pratat med typ 3 stycken tror jag som jag har stött på ut i Europa som har kört Honda NX 500. Och det är ju en 500 kubiks motor på 46 hästkrafter. Det här är en 450 kubiks motor på 41,5 hästkraft. Hondan väger 4 kilo extra emot vad den här gör, så de väger i stort sett precis lika mycket. Och Hondan har en blandad förbrukning på 0,36 och håller man sig borta ifrån motorväg, så var det ett par stycken jag pratade med så kommer varsin sån Honda, så håller de förbrukningen under 0,3, vilket är helt otroligt bra. Så då får du en jädra räckvidd på soppan i tanken. Med mig på som väger 105 kilo och packväskor så drar den runt halvliten när jag kör på motorväg. Håller jag mig från motorvägen och kör, ja, jag kör inte motorväg, jag kör allt annat förutom motorväg, så går förbrukningen ner ganska så mycket. Då landar den på 0,42, 0,43 upp till 0,47 beroende på vad för bränsle jag har tankat i hojen. Och min 1000 kubiks Suzuki som har 110 hästar mer än den här går billigare om man kör lugnt eller om man kör normalt. Gasar man på lite så sticker ju förbrukningen iväg såklart, men jag tycker den är lite väl törstig för vad den är. Det kanske löser sig med mappning i framtiden. Och när jag ändå står och pratar om bränsleförbrukning så vill jag säga att då har jag kört den på E10 som vi tankar här i Europa. Och då ligger den på runt 0,47. Men när jag kom till Serbien och hade en tom tank och tankade upp den med serbisk bensin och bosnisk bensin. Jag höll mig i Bosnien och Serbien i 4 dagar tror jag. Skitsamma. Men med bosnisk och serbisk bensin så gick bränsleförbrukningen ner från 0,47 till 0,32. Så en enorm skillnad på bränsleförbrukningen med riktig soppa i. Och med soppa ifrån Serbien och Bosnien så gick den här hojen som en dröm. De här problemen med att den går dåligt när den är kall, att den har en ryckigång på låga varv, försvann helt.
helt verkligen. Så den här hojen är garanterat mappad på riktig bensin och inte våran E10. Så problemet kommer nog när man kör på E10 och den är inte mappad för det. Men det är mina egna spekulationer, jag vet inte. Men med det riktig soppa så var problemen borta och den gick riktigt bra och väldigt, väldigt billigt. En rolig sak till är att när jag sitter på hojen, jag har packväskor på, så kommer jag upp i ungefär 145. Har jag lite nedförsbacke så kanske jag kommer upp i 150 på autobahn, testade jag detta. Men i Bosnien gjorde den här jädra hojen 159 blås i uppförsbacke. Då kan ni tänka er vilken jädra skillnad det är på soppan. Och vid 159 km i timmen går varvstoppet i på sexan. Så där har vi topphastigheten. Och det gjorde den i uppförsbacke med mig på och packväskor. Sån jädra skillnad är det på soppan. Det är helt otroligt egentligen. Och så får vi betala så jädra mycket för soppan här med. Och så är den så dålig. Så lyckos er som bor utanför EU och får tanka riktig soppa. Det blir en så jädra mycket trevligare hoj alltså. Ja, vi hoppar vidare till nästa negativ grej. Jag tycker att frambromsen är lite underdimensionerad. Jag tycker den är lite klen. Inga som helst problem att få stopp på hojen. Det är inte det jag menar, men rent allmänna känslan när man åker och bromsar så känns det som att den är lite klen. Det skulle ha varit dubbla bromsskivor på den här och dubbla bromsok. Då hade det varit riktigt nice. Men det är en kostnadsfråga alla gånger och de har valt att använda en skiva och ett bromsok för att hålla kostnaden nere och vikten nere förmodligen. Men jag tycker den är lite klen. Och jag får anstränga mig faktiskt lite för att hitta negativa saker att säga om hojen. Nästa negativa sak tycker jag är gasrullen. Den känns billig. Den känns för billig om man tänker resten av hojen. Den känns liksom smäckig, den känns plastig och konstig. Och jag har sett på de här Facebookgrupperna jag medlemmar i att när de har kanske vält hojen på en skogsstig och så ska de lyfta upp hojen igen. Inte av själva kraschen utan när de lyfter och de tar i handtaget liksom och de ska välta upp hojen. Så spricker trottelhusen. Jag vet inte om det är aluminium eller om det är plast. Men de spricker och du blir strandad i skogen och det är inte så himla trevligt. Så en lite uppgraderad gasrulle så hade liksom hela känslan med gasen och alltihopa känns bättre. Men jag har klarat mig 700 mil utan några som helst problem liksom. Så, men jag tycker ändå den där känns lite billig. Nästa grej jag har skrivit upp är färgen. Färgen på de här detaljerna och på fälgarna känns billig. Jag vet inte riktigt vad det är för färg de har använt utav. Jag tror inte det är pulverlackat. Men jag körde om det var i Lettland eller Litauen. Det var ösregn utan dess like. Och jag fick köra in på en bensinstation. Och jag hade vatten nästan upp till fotpinnarna. För det var liksom översvämmat överallt. Jag behövde verkligen tanka. Och jag tror och misstänker att det var fullt med bensin i det här vattnet. Och det har skvätt upp överallt. Och hojen har blivit fälgarna och gaffelbenen. Allting som är svartlackat förutom plasten har blivit missfärgat. Blivit som en vit hinna på. Det går bort med polermedel men du kan inte tvätta bort det utan jag åker på att polera fälgarna. Jag har redan börjat lite och får polera allting för att försöka få tillbaka lite lyster i det. Och så blir det inte med en riktig ordentlig tvåkomponentsfärg i alla fall. Så där är också någonting lite negativt. Så man ska nog vara lite försiktig när man tvättar den här så man inte har för starka grejer på fälgarna och sådana här grejer. Ja, just det. När jag ändå pratade om elfel, jag hoppar lite fram och tillbaka nu. Säkerhetskontakten till stödet har jag haft problem med. Ibland när stödet är uppfällt
så vill inte hojen starta. Då tror den att stödet är nedfällt fast det inte lyser någon symbol i displayen. När man fäller ner stödet så tänds det en text där det står sidestand på och gulmarkerad och syns tydligt så att du inte så kör iväg med stödet i. Det har strulat till och från hela tiden. Så även att stödet är uppfällt så kan jag inte starta hojen och det kan bli väldigt frustrerande när du står mitt i solen, det är 45 grader varmt ute och svetten rinner och du har full panik och så får du inte igång hojen liksom. Inte så himla trevligt och bra och det har hänt en 4-5 gånger kanske under de här veckorna jag har varit borta. Men det har bara varit att stänga av tändningen, fälla upp och ner stödet några gånger liksom och på med tändningen och helt plötsligt så har det funkat igen och så kan det funka i en vecka och sen helt plötsligt så händer det igen. Så den kontakten ska de också få kika på när jag lämnar in den här på 1000 mails service. Ja, fan, han var stendog när jag fällde ner stödet. På neutralen ska man ju kunna göra det. Nej, det måste bli neutral, ja. Ja, det är neutral. Det står inte ens side stand down. Ja, ett nytt spännande fel på hojen. Också något elfelsrelaterat. Jag kan inte stänga av hojen när jag har någonting i USB-porten. Och är hojen avstängd så här utan nyckel i, ska jag bara stoppa i en USB-kabel och då hoppar tändningen igång. Bränslepumpen primar och det bara rullar igång hojen och åker iväg. Och det är inte så på Toms. Det är bara på min. Så den här hojen går bara att stjäla med ett USB-minne eller en kabel från mobilen in i porten, så är det bara sno den och åka iväg. Och nu så är det något fel på stödet. Säkert en givaren som sitter på stödet. Även vissa gånger när du vrider på tändningen och du startar hojen, så har hojen en tomgång på 600-800 varv. Den ligger oftast på strax över 1000. Då får den en låg tomgång och den svarar inte på gasen. Den låter blub, blub, blub. Den går så dåligt så du kan inte ens köra liksom. Då får du vrida av tändningen, vrida på tändningen, så ska du starta den och så är felet helt borta. Vad det beror på vet jag inte. Det har hänt inte så himla många gånger, men det har hänt en 3-4 gånger i alla fall under tiden jag varit borta. Och när du står i ett främmande land, liksom, du har 500 mil hem, du kan inte språket, då blir det jobbigt när en helt splitter ny hoj ska strula på det sättet. Men det har gått att lösa på plats i alla fall, så jag har kunnat rulla vidare. Nästa negativa grej med den här hojen, det är serviceintervallerna. Och nu är det så här att jag har personligen pratat med återförsäljaren MC-kompaniet förresten i Väring. I instruktionsboken till hojen så är det klart och tydligt att hojen ska servas med oljebyte, filter och så vidare med 500 mils intervaller. Och när jag satt hemma och såg det så bara, vad fan, de sa ju 1000 mil till mig när jag köpte hojen, för det var viktigt för mig att minst 1000 mil måste den gå igenom servicen, mellan servicerna, för att annars så kommer du ju halvvägs ner i Europa och sen så ska du åka omkring i Grekland eller Albanien eller någonting och försöka få hojen servad och få en stämpel i boken. Och du kan inte serva den, du kan inte åka till en motorcykelverkstad i Grekland, serva den, stämpla boken och sen komma hem. Nej, det går inte CF med på. Då har du förbrukat garantin på hojen. Och framtida problem som kommer uppstå kanske, kommer de skylla på, ja men det var för att du inte servade den hos en riktig återförsäljare. Och det suger faktiskt riktigt ordentligt. Jag har en kompis, Kent K-Cycles här i Harbo. Kan jag också verkligen rekommendera er att besöka honom. Det är en fin verkstad att kolla på, men skitsamma.
Han servar alla märken med stämpel, babamp, och det är giltigt. Han servar en Suzuki, en Honda, en BMW och så vidare. Men en CF får han inte serva. Då får du ingen garanti på hojen. Och Kent ville ju serva min hoj såklart, för att jag och Kent är kompisar. Vi byter lite tjänster med varandra så här liksom. Och han kontaktade CF att få bli certifierad då, eller vad det heter, så att han får serva dem. Han ringde CF Motor 3 eller 4 gånger och varje gång sa han, ja men vi ringer upp dig och löser det. Och sen hörde han ingenting och han har fortfarande inte hört någonting. Så varför CF Motor inte vill att andra verkstäder ska få serva hojarna är för mig en gåta. Men med de här 500 mil servicerna som står i boken så ringde jag till MC-kompaniet i Väring. Och de bekräftade ytterligare igen. Nej, det är 1000 mil. Så du ska köra 1000 mil, serva den, 1000 mil, serva den eller en gång om året. Och det lättade lite på ångesten man fick när man satt hemma och bläddrade i instruktionsboken. Att det var 1000 mil på servicerna. Men i och med att CF Motor ändå rekommenderar dig i instruktionsboken att du ska serva hojen på 500 mil, så känns det ju inte bra att köra 1500 mil extra utöver det som faktiskt tillverkaren säger att du ska göra. Byta olja och filter själv tar 10 minuter, hur jädra enkelt som helst. Den här hojen har jag själv servat efter 10 mil. När jag fick hem den ny körde jag 10 mil, så bytte jag olja i den. Och sen när den har gått 98 eller 100 mil där, då servade jag den på verkstad. Och sen så har jag även servat den i Kroatien hos en kompis till Tom. Lånade hans verkstad. Jag hade med mig ett oljefilter och olja i packningen. Så den här är riktigt välservad. Men det är en nackdel. Och oljevolymen är 2,5 liter. Hondas NX500 till exempel har 1 liter extra olja i utöver det och ännu längre serviceperiod. Och det här är ju en adventure bike. Den är till för att du ska ut och åka långt, du ska ut och upptäcka och behöva jaga en service med 500 mils mellanrum. Det är det absolut sista du vill göra när du är ute och äventyrar. Och i de här Facebookgrupperna runt på Facebook så gäller det 500 mil service i alla länder, tror jag fattar, förutom oss här i Sverige. Så det är både på gott och ont. Och nu har jag helt plötsligt bytt plats här. Och ytterligare en negativ grej på de här CF Motor är att en del utav ramen, kanske ingen direkt bärande del, men den fylls med vatten och rostar inifrån. Och det är väldigt många som har drabbats av det här på internet som jag har sett. Och jag har ju kört väldigt mycket i regn, så undrar om samma problem är på min. Jag tänkte vi skulle ta en liten snabb titt och kolla det. Och här står ju hojen. Jag har precis skruvat den bukplåten här för att jag har gjort en service på den med oljebyte. Men det är det här staget vi pratar om som går under här. Viss bärande struktur tror jag faktiskt ändå det är i det här staget, mer än att bara hålla plåten på plats. Utan man bär nog faktiskt lite mer än vad man tror det här staget. Och uppe på här så är det ett hål, så jädra korkat nog. Och så regnar det in i de här och så fylls de här med vatten. Och det är precis likadant stag på andra sidan. Sitter bara med ett par skruvar så kan man plocka bort det och tömma det på vatten. Men jag hade faktiskt tänkt och försökt borra ett litet hål på undersidan på lägsta punkten och tömma det på vatten. Och så fyller jag i med rostskyddande olja uppe i, så är det nog inget mer problem.
Ja, en lite negativ grej till. Smaksak. Jag tycker den är lite väl tung. Fulltankad med olja och alltihopa i så väger den 192 kilo. Och sen hoppar det på en 100 kilos fet gubbe på här. Och så skickar du på 20 kilos packning. Det blir tungt. Det blir faktiskt jädrigt tungt. Hondas hoj, motsvarigheten till denna. Honda NX500 tycker jag är den hojen som finns på marknaden som går att jämföra bäst med. Hondas väger 4 kilo mer än den här, så jädra tung är den inte. Men KTM 390 Adventure till exempel väger 13 kilo mindre och har 4 hästkrafter mer. Aprilia, deras Adventure-hoj, Touareg eller vad fan hur man uttalar det, väger 12 kilo mer än den här. Men den har också dubbla effekten, den har 80 hästkrafter och samma bränsleförbrukning som den här. Så den känns lite tung. De kunde ha bantat ner den lite, men bantar man vikten så tullar man också även på kvaliteten. Men om man så kontra vikt, bränsleförbrukning och effekt så har inte CF-motor så mycket att skryta med i alla fall. Men helt okej. De ligger ju där alla andra ligger omkring liksom. Och med det sagt så har jag nog faktiskt tusan inget mer negativt att säga om den. Utan jag har bara bra grejer här nu framöver. Tror jag. Ja, och så vi babblar vidare om positiva saker med hojen. Och jag har så mycket positivt att säga om den. Så jag kan inte stå och babbla om alltihopa. Och allting är relativt. Hade jag haft mycket mer erfarenhet av att köra andra hojar så kanske jag hade hittat väldigt mycket mer negativt att säga. Utan jag tycker att ni måste liksom bilda er en egen uppfattning om hojen. Men bra saker med hojen. Jag tycker tanken är bra. Det står i boken att den rymmer 17,5, men du får när den är riktigt tom så får du 18,5 liter i. Så det är ändå en rätt stor tank i den här. Och håller man sig borta ifrån motorvägar helt, trots att du kör på E10, så får du ändå en schysst räckvidd på soppan i tanken. Så tanken gillar jag att den är stor. Alla knappar och reglage på hojen. Det finns knappar överallt. Allting känns faktiskt som riktigt jävla bra kvalitet. Det känns inte billigt eller snålat. Någonting på knappar, reglage, handtag, koppling, broms, växelspak, broms. Allting känns faktiskt riktigt jädra bra kvalitet på. Nästa sak som jag tycker är riktigt jävla bra, det är instrumentklustret. Skärmen som sitter här. Klar och tydlig även i starkt dagsljus. Inga som helst problem att se vad som händer i här. Nu finns det funktioner till den här och vissa funktioner finns inte i Europa än. Du ska kunna spegla din mobil till skärmen. Att kunna få upp GPS och så vidare i här. Den funktionen har inte vi i Sverige fått än. Men display och alltihopa i det området känns faktiskt för jävla bra. Inga som helst konstigheter. Positivt med den här tycker jag är rutan som är justerbar upp och ner så här. Helt suverän. Inga som helst problem med det här. Finns även högre ruta att sätta på om man vill. Positiv grej till, det är hela maskin, motorn. Motorn känns riktigt gedigen. Förutom elfelen så hade jag inte varit orolig och fan gett mig på en jorden runt resa med den här maskinen. Den låter bra i motorn. Den är i stort sett nästan helt vibrationsfri. Helt fantastiskt faktiskt. God motorkaraktär, bra drag i maskin. Inget att gnälla på. Nästa positiva grej är fjädringen. Både bak och framfjädringen tycker jag känns som riktigt bra kvalitet. Framfjädringen framförallt är KIB-fjädring original. Fullt ställbar och fungerar riktigt jädra bra.
Jag hade lite strul med fjädringen när jag fick hem hojen allra först, men det har jag löst själv. Ett problem var att, och nu ser ni inte det, men klamman här, den undre klämman som klämmer gaffelbenen, var på tok för hårt dragen. Så när fjädringen liksom vill komprimera så här så blev den liksom stum. Så de har dratt dem för hårt. Så jag släppte på dem, drog åt dem lite för handkraft. Problemet blev mycket bättre. Sen har jag justerat preloaden och kompressionen och fått en helt suverän fjädring på den här. Även bakfjädringen, inga som helst problem med den. Trots att jag är stor, 105 kilo, också lite packning på. Har spänt upp preloaden på den och det har fungerat så himla bra. Så fjädringen tycker jag känns som att det är riktigt bra kvalitet på. Nästa positiva grej är att all belysning, blinkis, fram- och baklykta, alltihopa är LED på den här hojen. Och det kanske är det på alla nya hojar nu. Men det är inte de här gamla traditionella glödlamporna i alla fall. Det är bra hel- och halvljus i alla fall enligt den erfarenheten jag har. Jag körde en natt med den här genom hela Tyskland och Danmark. Hade inga som helst problem att köra i mörker med den här på motorväg. Jag körde dock enbart motorväg för säkerheten. Skulle jag väl inte ge mig ut på några landsvägar i mörkret. Men belysningen och det här känns väldigt bra. Nästa positiva grej, det som jag nämnde tidigare, det är alla sådana här grejer. Liksom fotpinnarna bak, fotstöd fram, bromspedal. Allt sånt känns faktiskt som kvalitet. Det känns inte billigt. Det känns inte som Kina, om man säger så. Nästa positiva grej är komforten. Nu har jag inte mycket erfarenhet som jag sagt tidigare, men jag tycker den är otroligt skön att köra. Och nu har jag originalsadel på. Det finns en högre sadel med mer stoppning på. Den sadeln hade jag velat haft till den här resan. Men den kostar 15, 16, 1700 spänn extra. Liksom det är 4 hotellnätter i Bosnien där. Då kan jag klara mig på den låga sadeln. Men alltså komforten, helt otroligt bra komfort. Som längst har jag kört 155 mil i ett sträck på 18 timmar. Och jag kunde kliva av hojen själv när jag kom hem. Jag behövde inte bärhjälp för att bli lyft av hojen. Sen har jag kört lite längre pass. Jag körde 50 mil i ett sträck genom Ungern. För det var så varmt så jag kunde inte stanna. Men komfortmässigt helt klockren. Och när du sitter bakom rutan här. Du får i stort sett inte en enda insekt på visiret i hjälmen. Jag körde över 200 mil innan jag behövde göra rent visiret på hjälmen. Och jämför jag den här med min Suzuki Katana, min 1000 kubikare. Den kan jag köra en 15-25 mil på. Sen har jag ont, bokstavligt talat överallt, framförallt i ryggen. Och jag har dålig rygg redan, men på den här inga som helst problem. Så komfortmässigt är den helt fantastisk. Nästa positiva grej är faktiskt priset. Det går ju inte att klaga på det här. Du får så otroligt jädra mycket motorcykel för pengarna. 73 900 kostade den här. Och jag valde egentligen mellan denna och Honda NX 500. Men efter man har nördat ner sig lite i Honda NX 500 som kostar runt 90 000 någonting, jag har inte det i huvudet. Om man läser om dem så det första de brukar göra när de har köpt en Honda NX 500 det är att köpa ny fjädring till den för ytterligare runt 15 000 kronor för ett par schyssta framgafflar och en schysst bakfjädring. Och med lite uppgraderingar på Hondan så är du snart uppe i grundpriset på en Honda Transalp och så vidare. Liksom, allting går ju dra hur långt som helst. Men om man räknar på hur den här är när den kommer ifrån fabrik och du får din nyckel så får du så jädra mycket motorcykel. Du får väldigt mycket funktioner i
i displayen här som du inte får på Hondan. Du får en fjädring som är hur bra som helst. Och rent generellt, du får så himla mycket mer motorcykel för pengarna. Och en sak jag glömde nämna är ju faktiskt fälgarna och eller hjulen. De slanglösa fälgarna med 21 tums framhjul, 18 tums bakhjul. Också då slanglösa fälgar, så får du gå upp i väldigt mycket motorcykel. Jag tror du måste gå upp till en Yamaha Tenere Adventure-modellen för att få sådana här hjul. Och det sitter standard på CF:n. Och om det är bra eller dåligt, det får ni avgöra själva. Folk som kör hoj med slang i tycker såklart att nej, det är mycket bättre med slang. Och folk som kör slanglösa hjul tycker såklart att det är väldigt mycket bättre med slanglösa hjul. Och min personliga åsikt är slanglösa hjul alla gånger framför hjul med slang i. För får du punktering på sånt här däck så går det i allra flesta fall garanterat laga det med en plugg ut med vägen. Stoppa i en korv liksom och kör vidare. Har du slang i så har du väldigt mycket mer procedur framför dig att laga slangen eller byta slang och så vidare. Och en nackdel med slanglösa hjul är att de kan ju vara faktiskt lite svårare att få tag i än ett däck med slang i. Så det är väl en smaksak, men på dyra adventure-hojar så sitter det slanglösa hjul. På billigare hojar så är det hjul med slang i helt enkelt. Sen har jag väl egentligen inte sådär jättemycket att tillägga. Utan jag vet frågor jag har fått är väldigt mycket frågor. Hur är den att köra på motorväg? I 120 km i timmen motorvägsfart här i Sverige så varvar den runt 7000 varv per minut. Men det är inga problem för att motorn är välbalanserad. Du märker inte ens att du ligger och varvar hojen så mycket. Och ligger och håller 140 blås på autobahn. Heller inga som helst problem. Visst, du får en lite högre bränsleförbrukning, men det är inte så att det känns inte obehagligt för hojen på något sätt och vis, utan det känns som att det är en barnlek för den att ligga och dra motorväg. Och många har frågat hur är effekten, hur är den effektmässigt? Och det är så himla svårt att svara på så här. Det är snudd på omöjligt, för att jag vet inte vad du har för erfarenhet, vad du har kört för hoj innan. Men nu har jag kört genom 20 länder med den här hojen och visst hade det varit nice med mer effekt, men har jag behövt mer effekt? Nej. Jag hade kunnat kört detta likväl på en Honda CRF 300 eller en 250 den här svängen utan några som helst problem. Men visst, det kommer till tillfällen, det kommer ut på lite större landsvägar. Du har en bil framför dig eller en husvagn framför dig och bakom husvagnen ligger det 2-3 bilar och de håller ut i sidan och blinkar liksom för att släppa om dig. Men det är många omkörningar du får avstå för att du har inte den effekten när det ligger runt 80, 90, 100 att kunna göra en schysst och snabb omkörning på en landsväg. Så där saknas det effekt. Så en del omkörningar får du helt enkelt avstå. Men man ska ju inte ha bråttom heller om man köper en sån här hoj. Så effektmässigt, ni måste prova själva och avväga. Effektmässigt tycker jag det duger gott och väl till det jag har kört med den. Men visst, man vill ha mer effekt. Och skulle jag göra den här resan igen på den här hojen? Både ja och nej. Jag hade inte haft några som helst problem att kört 1000 mil till med den här och upptäcka nya länder. Men hade jag kunnat välja en hoj med mer effekt i, kanske en Honda Transalp eller Aprilias nya 660, så hade jag nog valt en större hoj. Så jag håller mig hemma här i trakterna, ut i skogen och leka lite med boysen. Köra till stan och åka lite motorväg där. Inga som helst problem. Skulle inte tveka en sekund att köpa den här hojen igen till det ändamålet. Men att köpa den här hojen för att göra en Europaresa på 1000 mil som jag skulle ha gjort, så tveksam faktiskt. Jag hade nog faktiskt gått upp lite i motorstorlek.
Och med det sagt så har jag inte mer att tillägga, utan jag ska försöka vara duktig och svara på alla era frågor däremot. Så undrar ni någonting om hojen, något jag inte har tagit upp i videon här, så lämna en kommentar så ska jag verkligen försöka svara på den så snabbt som möjligt. Och tack för att ni har kollat, så syns vi i nästa video igen. Hej då! Långt in i skogarna, någonstans i Haboland.